Hallå! Idag är jag ute i skogen igen. Tar en liten promenad här i... Ja, jag har inte tur med vädret. Men... Ja, jag har ju regnkläder. Idag tänkte jag göra en liten lunch. I en kolbulle igen. Låter det intressant? Häng med! Ja, vad gött. Nu tittar ju till och med solen fram lite grann. Ja, nu har vi fått lite fyr på elden. Det vi behöver idag, det är ju våran stekpanna. Och så behöver vi bacon eller fläsk tärnat. Idag var det bacon de hade, så då blev det bacon. Jag hittade faktiskt inget tärnat fläsk. Det är ungefär samma sak. Gött. Det är för två. Receptet jag gör idag är för två personer. Man behöver en klick smör att steka i. Vi behöver 2,5 deciliter mjöl, 1/2 tesked salt och lite lingon sen. Och så behöver vi 3 deciliter vatten. Så tar man mjölet och häller i här i. Så. Och så ruskar vi det. Det är ju väldigt enkelt. Ställer vi den åt sidan lite. Tar vi på stekpannan. Lägger vi i vårat
Det var fläsk eller bacon då. Jag vill ha det så istället. Fint med när man sitter så här vid sjön. Det är pyttelite vind och det drar rakt emot den så man får all röken på sig. Men det gör ingenting. Det är ju det som är härligt att vara ute och elda. Och... nästan som man blir rökskadad. Gaffel. Vi ska väl ha lite kaffe sen med. Tycker jag. Det hör väl ändå till när man är ute. Börjar ta slut kaffet där. Jag talar rubbet där då. Fantastiskt. All röken kommer på mig. Jag har en liten klick smör. Det börjar bli lite gyllenbrunt här. Så får det räcka. Nu är ju detta egentligen för två då, så egentligen skulle jag tagit bort hälften av baconet nu. Men eftersom jag är ensam ute så äter jag bara en, så jag tar lite extra bacon. Det är gött. Det gillar jag. Det gillar jag, lite extra bacon. Där har vi ju soppan. Då tar man ungefär hälften då. Det här är ju som att göra vanliga pannkakor. Nästan. Det är ingen lågkalorimat. Kanske jag skulle behöva egentligen, men ja. När man är ute så här så får man unna sig lite. Ja. Låt den gå lite till där på den sidan. Så ska vi försöka vända den.
Oj, oj, oj. Det blev varmt under rumpan där stekpannan hade varit. Ja, blev inte riktigt så snygg då. Sen gör det ingenting hur den ser ut, för det blir väldigt gott ändå. Sätter vi på kaffet. Dags uppläggning. Och lite lingonsylt. Nu ska vi smaka. Oj, oj, oj. Det här ser gött ut. Ja, det är gött. Fy 17. Ja, det är underbart. Perfekt eld nu. Så där, nu börjar det regna också. Ja, det var tur att han lagade färdigt maten. Jag vet inte om man ser det i kameran här, men man ser ju hur det sprätter på sjön. Eller sprätter, plaskar. Ja, det var väl allt för den här gången. Så tack för att ni har tittat och glöm inte att prenumerera. Ni som inte prenumererar. Och kanske en liten tumme upp om ni tyckte det var bra.
Det kommer ju mer sådana här matlagningsvideos. Jag kommer även att göra lite nya recept också på mina torkade mat. Ja, mina äventyrsmat liksom. Men det har varit lite stilla i det. Men det kommer mer. Det kommer mer. Ja, det var väl allt. Tack för idag. Vi ses i nästa film. Ha det bra. Hej, hej!